Excusez. Faut que j'attende. Draft till Nashville. Freezers. Pekkar in. Decoy. Och ett rookie-kort till Washington Capitals. Cameron Schilling. Där har vi en Prism-parallell till Minnesota, Mikko Koivu. Vad skönt att vara så få. Det är lätt att sortera dem. Det tar ett par när man är 30 gubbar. Sista paketet. Det är tjockt kan jag säga i alla fall. Det är ett bak- och framkort. Toronto Maple Leafs. Leo Komarov. Autograf. Och base. Sådär.